God morgon, hej och välkomna, eller god förmiddag. Det är tidigt, jag heter Kenny och vi ska baka vörtbröd idag. Gött va? Jag har kokat upp vatten här, för vi ska skålla lite mjöl här nu. 500 gram, det blev lite så mitt i hallået här, men vi kör nu. För att det är så idag. 500 kokande vatten, 200 gram rågmjöl. Kör jag grovkornigt eller fullkornsråg nu. Sen så har vi kryddor som vi har mortlat lite, och det är inga fancy kryddor så, det är nejlika, det är kardemumma, de är hela då. Och sen så är det redan färdigmalt pomeransskal och ingefära. Om jag ska vara helt ärlig så är dessa kryddorna kvar från förra året, så jag har inte använt upp det, för det är ju typ aldrig man använder pomeransskal liksom. Men för er som följer mig på Instagram så vet ni att jag redan bockat vörtbröd. Filmade det. Men så lyckades jag inte döda filerna, så det blev ingen film. Men det har blivit mer efterfrågan här runt omkring mig på vörtbröd, så får man göra mer vörtbröd. På sist gjorde jag bara en limpa och nu kör vi två. Och det här receptet är väldigt, väldigt så kopierat av Martin Johansson. Så jag kan länka det i originalreceptet också. Då kör den här, kör han gäst då. Men jag vet inte, jag tycker inte det är så märkvärdigt. Då tar man bort gästen och så tillsätter man surdeg. Och så brukar jag utgå ifrån att man tillsätter 20% av mjölvikten så, surdeg. Och sen så får man justera vattennivån lite då, känna sig fram. Hur som, vi känner igen de här kryddorna här också direkt. Så någonting. Vad skulle jag säga? Jo, men det var väl det kanske att jag hade tänkt att experimentera mer med vörtbröd i år. Så jag började på ett år. Det förra jag gjorde som ingen vet. Så. Men. Och tänkte lite så att jag skulle ha lite tid att göra det. Och sen så kollar man överallt. Och så börjar ju alla äta vörtbröd och baka vörtbröd liksom i november. Så bara, åh! Då måste man baka vörtbröd nu. Snabbt, fort ska det gå. Men. För jag vet inte vad ni håller på med. Där ute. Men förra året så bakade jag ett. Det var gott. Absolut. Jag var helt nöjd med konsistensen på det. Jag tyckte det blev lite torrt och lite konstigt. Det här receptet så är det bara vatten som degvätska då. Det är ingen svagdricka, ingen julmust. Och det är inget fett heller i det för den delen. För detta brödet är bara vatten. Men sen så sötar man upp det med mer sirap då istället. Det tycker jag känns som ett lite cleanare så tillvägagångssätt än att ha massa julmust och annat, och så får man liksom socker från massa olika källor. Det är lite svårt att hålla koll då. Men sen så slog det med det här med att det inte är något fett i detta. Det är väldigt många bröd som har smör i eller så. Det är lite i detta, och det blir ändå så här extremt mjukt och bra det här brödet. Sen kanske jag hade skitflut förra gången jag bakade, men jag vet inte. Det blev jättebra. Och sen i övrigt så är det liksom inte så konstigt. Då är det 20% salt. Nej, 2% salt givetvis. Men så kör vi 20% surdeg. Och sen så är det att få till vattenmängden då. För här har vi mycket vatten. Vi har 500 gram vatten här och 200 mjöl bara. Så, men grejen är att den här vätskan typ försvinner nästan så här helt magiskt. Så att, ja, ni ska få se sen när jag blandar. Det är asjobbigt att blanda den här degen, för att det blir en sån riktig kladdhistoria. Och sen angående hela det här med skållning, det är ju, vi pratar om ju att man gör det så för att det ska bli saftigare och hålla sig längre och sådär. Och jag har testat alldeles för lite liksom för att veta det, men det ska ju vara så, och det är mycket möjligt. För det här brödet blir helt grymt, hoppas att det blir grymt när jag bakar nu också då. Nu syns vi om ett tag, så ska vi bara blanda ihop allting egentligen, och sen ska det bara få stå. Otroligt lätt. Inget vik. Jag vek två gånger när jag gjorde detta först, men jag märkte det gick liksom inte att vika, för att det är en sån kladdig. Ah. Så den kan bara ligga. Så att det här är ganska tacksamt. Skålla. Det gör man ju som man vill, antingen gör man det kanske när man matar surdegen eller sådär. Men idag har jag latat mig ännu mer. Vi kommer köra med gårdagens surdeg. Men jag matade upp den igår, så den tog den, eller matade upp den igår kväll. Lät den komma upp typ 3-4 timmar, så att den inte var dubblad än, utan strax under då. Ställ den in den i kylen, så ska vi baka med den direkt idag. För att spara lite tid, så annars blir allting så förskjutet, för att jag är så dålig på att gå upp på morgonen och så. Men ja, så är det. Så man får ju anpassa baken efter livet så, ni vet hur det är.
Syns vi om... ja, när det är svalnat. Kanske om en timme eller något. Typ. Det behöver inte vara så jättemycket mer, tänker jag. Ska ändå ligga här görlänge så. Sådär. Då har det gått lite mer än en timme. Och det här är nu lite ljummet, känner man. Den här gröten då. Det ska nog blanda i resten faktiskt. Och med resten så är det då mjöl, salt, vört. Vört. Det är en sån här lös svart historia. Det smakar typ bäsk, kraftig, inte lika söt sirap. Vad är vört egentligen? Jag vet inte riktigt. Men vad jag fattat det som så är det när man gör så här mäsk eller när man brygger öl och sånt. Så kokar man ju typ krossa, tror jag, korn och vatten, tror jag. Och så bildar det någon slags sockerhistoria. Jag vet inte. Men så det som... det sista, alltså det som rinner ut liksom. Och sen så tror jag att du reducerar ner det, kokar ner det. Och så får du kvar det här. Så blir det någon slags söt... bäsk historia liksom. Kommer man på att man kan använda det i bröd och så, tror jag. Den här, det är inte det här som gör att det smakar vört. Det är det inte. Utan det är faktiskt kryddorna. Jag trodde lite att den här skulle lukta så här supervörtigt. För jag tänkte att det var det som var grejen. Men det är det inte. Det här, det är som, det här smakar typ mörk sirap. Fast det är lite bäskare bara. Och inte lika sött. Så själva vörtsmaken... tycker jag i alla fall. Det är nog nejlikan och kardemumman och ja, allt det där. Vi kör är att vi kör vetemjöl special och siktad råg. Vi har kört 200 gram fullkornsråg. Så ska vi köra, kör vi 200 siktad råg och 600 gram vetemjöl. Så att det är inte jättegrovt detta. Så det blir totalt, det blir ju 600 gram vetemjöl special och 400 råg. Så det är typ 40% råg kan man säga, vilket ändå är ganska mörkt för ett vörtbröd om jag har fattat det rätt. Jag tror att de flesta vörtbröden verkar lite ljusare och sen så mörkar man ner dem med vörten och sådär. Så att de är inte så grova, men jag kör det lite grövre så. Jag tycker det blev kalasiskt tycker jag. Vi börjar med 400 vatten här nu. Och idag så kör vi kall surdeg. Surdeg som jag matade igår två gånger i morgon. Och sen vid middag typ lät jag den komma upp lite grann i 4 timmar ungefär. Så att den inte hade dubblat sen utan var på väg upp och var fräsch fortfarande. Och sen så bara stannade jag av den i kall kyl här. Och jag har använt lite för att jag håller på med lussebullar också här, vet du. Vet du. Så det blir 200. Jag kan nog börja blanda detta lite nu och bara känna var vi är någonstans. Vi ska jäsa den här över dagen, den ska nästan till bara ligga still. Så det är nu när det är lite kallare, jag tog lite varmare vatten och sen så är detta, det här skållet är ju fortfarande lite ljummet så. Vi får upp lite värme här nu så att vi kan väcka den här lite tröttare surdegen nu då. Ni vet ju att jag vanligtvis brukar baka med en dagsmatad surdeg så. Men det gör jag inte idag på grund av livet. Det är rågsiktad, eller siktad råg den här så ni vet det, så ni tror att det vet ni mer. Då kör vi 200 gram sånt här. Jag vill bara få ner alla jobbiga grejer så att det är klart. Typ sirapen och allt det här så att jag slipper bröta med det på toppen. Det är väldigt omständigt. Det spelar ingen roll, det är bara det att det här blir väldigt, det här blir ganska kladdigt så. Nu ska vara 100 gram sirap. Brödsirap då. Och så kör vi ner 60 gram vört här nu också. Det är väldigt roligt det här tycker jag. Det är svårt att inte kladda med det här kan jag säga. Vi kör ner salt, allt. Kör vi 20. Vi ska ha 600 gram då. Vi får se om vi får ihop den här rackan.
Och sen har jag kommit på att jag glömt att köpa russin, så det måste jag cykla iväg och handla sen. Sen det här tillvägagångssättet med att blanda allt salt, liksom sirap, all möjligt skit här nu. Direkt, inte vänta en halvtimme med saltet och ni vet, alla de här gamla reglerna är som bortblåsta. Det är lite märkligt och sen samtidigt när man gör lussebullar och vad heter det, kanelbullar och sånt, så är jag så extremt försiktig. Jag har funderat lite på det och jag tror helt enkelt det är att en sån här deg, så blandar du ihop allting och sen så får den bara stå helt för sig själv i så här 68 timmar och så rör du inte degen och så då kommer den ges upp. Men skillnaden då med en med bullar eller så, det är att du jäser först en gång och sen så börjar du bråka med degen. Du kavlar ut den, du knådar, du drar, du håller på och grejar och så typ då punkterar du hela degen då. Och då så måste den jäsa upp en gång till. Ja, jag tror att det är det som gör att det är lite jobbigt. Här punkterar du aldrig den, här får den en jäsning och sen är det bra. Så att, ja. Ja, det känns rätt bra det, måste jag säga. Nästan lite orolig att den blev lite lös. Men jag vet inte, jag tror att det är okej. För att vi ska baka dessa i form. Så du har den ett mycket, mycket bättre stöd. Det är inte lika kritiskt liksom. Den är inte görrolig att hålla på med den här. Extremt kladdig. Men det blir gott bröd. Så måste jag cykla till affären och köpa russin. Det hade jag föredrat att dra i här direkt nu. Så då har jag cyklat iväg till affären. Köpt lite russin. Blötlagt dem som hastigast. Jag har bara fått ligga här i 10 minuter eller något. Men jag tror det räcker. Det är 150 gram. Jag tycker det är skitgott med russin i. Min fru tycker inte det. Men jag bakar. Så jag bestämmer. Så, det behöver nog kanske inte vara svårare än så. Nu då till det lite konstiga. Vi ska ju dela upp den här degen. I två. Placera dem i formar direkt. Så ska vi släta ut så där fint så man kan se. Man ser så tydligt när de jäser då. Och jag känner inte att det finns någon anledning att hålla på och vika och gräva med den här degen. För att den är i katastrof som den är. Vi gör så här, tänker jag. Kör lite vatten här. Ja, vi ska bara dela upp den här på något snyggt sätt och bröta ner dem i formarna där. Så att det behöver inte vara så fint, tänker jag. Frågan är då om de blev lite stora. Den här känns lite större. Oj då. Ja, de var helt klart större. Så, nu är de ungefär 1500 styck då. Och jag tycker inte att det, jag vet inte om det gör något att ni håller på och klipper degen och sådär och det är fult och det är inget fint paket och den är inte vikt och hit och dit. Men jag gör så här, jag kommer bara pressa ihop detta med blöt hand. Så. Det är gott och släta ut den här. Så att man har den rak. För då ser man tydligt nu när den börjar komma upp. Fint. Och så. Så nu ska vi plasta de här. Egentligen bara lägga på plats så. Det behöver inte vara tajt eller något sånt där. Sen så har jag märkt att plasten kommer ju fastna i brödet så. Som det alltid är. Men när man kör de här formarna så var det ganska lätt att bara inte dra så då. Utan ta och så dra bakåt så. Så blir det kanon. Sen nu då. Nu är klockan typ 12. Så ja, det är det här då. Nu, de här ska jag ligga minst 6 timmar här.
tänker jag. Ja, just det, vi har kall surdeg också, så det kanske man kanske kan lägga på en timme eller något till där. Men man får titta på dem och sen ser vi. Vi får se om jag bakar av dessa ikväll. Sist jag gjorde detta så jäste jag en hel dag och sen så gräddade jag dagen efter och fick otroligt bra smak på dem då. Alltså. Så kanske faktiskt att vi ska grädda dessa imorgon, men sådär, snabbt. Kameran håller på att dö här. Men så, ser ni? De har kommit upp typ en centimeter lite drygt ovanför kanten här. De är liksom sprängfyllda. 7 timmar efter att jag körde i russinen. Kolla bakschemat här nere. Jag skriver upp allting. Men det blir 7,5 timme sen från bulkstart om man säger så. Men nu går de in i kylen. Och sen så kommer jag baka av dem här imorgon. För att de blev så jäkla bra sist när jag gjorde det. Så att det känns gött. Så blir det lite så samma timing. Faktiskt förra gången när jag bakade dessa då fick de här bara 6 timmar ute. Och nu är det 7,5 så. Men jag tror det beror lite på den här kalla eller gårdagens surdeg då. Tar lite längre tid att få igång den. Så jag tror ändå vi ligger i fas nu. Så 1,5 timmars skillnad låter rimligt så. Men hur som helst, vi syns imorgon. Hallå! Kolla, blev lite stressigt där. Jag höll på med ugnen och kolla och tog tempen. Nu ska vi testa en ballgrej. Och det är det här. Med brödglans. Det är bara potatismjöl och vatten som man kokar upp lite försiktigt. Sen precis när det börjar tjockna till så här. Det blir liksom så här slämmigt. Då tar man av den. Vi testar att pensla detta nu och se om man kan få lite gött så. Det är ju helt smaklöst. Och ska se, vi gör det bara på ett bröd tror jag. Jag hörde att man kan även göra detta innan man gräddar dem. Det ska vara käckt så. Eller då får man också det här fina då. Jag har ingen aning om det här funkar, det är bara ett test. Vi får se. Jag var och köpte, vad heter det, potatismjöl efter jobbet så. Jag kom på det. Att jag vill testa det ett tag. Man kan köra det på typ lussebullar och allting för att få dem så där fina så. Jag kör nog bara på toppen så tror jag. Kolla, det var inte... Jag skulle ha snittat dem. Jag snittade mitt förra bröd som jag gjorde. Och det blev typ pyttelite, nästan ingenting. Så jag tänkte att jag kunde chansa nu. Och klara mig utan att snitta. Och även när jag snittade det förra brödet så bara... Bruh, liksom, alltså det är så kladdigt så det blir inget bra snitt. Men det låg en liten öppning där som faktiskt var bra. Så jag rekommenderar er att snitta så ni inte får det här fula. Jag ska låta den stå där lite bara den glansen här se om jag gör något. De här är görvarma. Här har du en oönskad historia. Och den här är ju knasig. Hellre ett jämnt och fint liksom. Men jag hade velat ha dem så här helt runda. Jag vet inte. De jäser för bra höll jag på att säga. Sen spelat detta så stor roll kanske. Men skitsamma. Nu ska jag låta de här svalna i duk tänkte jag faktiskt. Ska jag göra så här så de blir lite goda så. Lite mjuka och goda. Och så syns vi sen så ska vi smarra. Det luktar ju helt underbart alltså. Nu kanske jag pajar den här glansen här med duken men jag skiter i det för jag tycker inte det ser ut att bli så bra ändå. Så det kanske inte funkar. Eller så funkar det. Eller så ska man ha på det när man gräddar det. Jag vet inte. Så jag sa att jag tog tempen. Det var 98 och det var bra. 10 minuter på 250. Båsade de får första skjutsen liksom. Sen drog jag ner till 200. Kalas. Kan man köra två också på ett bräde när man har de här formarna. Så får de plats så. Det är nice. Jag kunde inte vänta längre. Så vi kör nu. Det har gått 40 minuter. Jag har vecklat upp dem här lite. Kolla här, det blev ju skitfint det här brödglansen. Det som inte blev skitfint, det var att jag vecklade in det här i duken. Så jag fick typ så här dra loss det, för det hade ju fastnat i den brödglansen. Så det var otroligt dåligt. Men det är ju lite mörkt så i vanlig ordning, men jag tror faktiskt ni ser det. Att, ja men det är klart ni gör. Det här är glansat. Och det andra är inte det. Det glansar det andra också nu. Jag tror att jag vet inte hur länge man får lov att göra det eller så. Det glansar det nu. Tog ett tag för det torkar bara.
Det är ju rätt varmt fortfarande, men... Det är så jävla mjukt och gött. Man ska kanske inte skära upp detta så egentligen när det är lite varmt, men... Det går. Så här ser det ut i alla fall. Hoppas ni ser där. Det är ju lite så... Jag vet inte vad jag ska kalla det. Det är degigt på ett bra sätt. Det är mycket, det är ju väldigt annorlunda så. Tycker jag. Alltså det är så jäkla gott det här. Jag vet inte vad jag skulle vilja ändra på. Vi diskuterade detta sist på den förra brödet jag gjorde. Och då satt jag och tänkte på det om man ska ha lite mer kryddor. Lite till. Så att det blir lite mer umf så i det. Men det kanske är gott. Men å andra sidan så är detta redan skitgott med bara smör. Och sen så har man ju sin julost och sin julskinka eller vad det nu är man har. Så att bröd är ju fortfarande bara komplement. Det ska ju ätas till mass annat. Och det smakar den jättemycket som det gör. Så det kanske är jäkligt bra här. Jag älskar ju russin i bröd. Jag tycker det är helt supergott. Så som det är nu med russinen så tycker jag att det är otroligt bra balans i brödet. Men kör man inte russin så kanske man kan dra på lite mer sirap. Om man känner för det. Men när man har russinen så får man ju de naturliga söta inslagen liksom. Det är det som är så himla gott. Sen så finns det ju vissa galningar som inte gillar russin i bröd. Jag vet inte... Ja, alla är vi olika. Jättegott bröd. Smakerna sätter sig lite bättre tycker jag. Sist så grädde jag detta på morgonen så. Så fick det stå hela dagen typ och sen käkade vi och det var kanongott. Nu är det fortfarande lite varmt så men det sätter sig bättre. Och sen så skar jag även upp och rostade sådär. Det blir också helt grymt. Det är helt grymt det här brödet. Testa detta, jag tycker det. Jag måste fundera lite, men jag vet helt ärligt inte vad mer jag vill ha av ett svartbröd. Degen, jag rekommenderar inte att baka den och försöka forma den som ett vanligt bröd och sådär. Jag tror att den här gör sig bäst i form, alltså, för det här det är en kaosdeg det här. Men jag är lite sugen på att hitta något recept som är mer anpassat då för att köra ett vanligt bröd så. Så man får de här hårda kanterna och lite så. Egentligen vet jag inte om jag vill det. Det var lite detta jag var ute efter. Det här lite mjukare, godare brödet så. Som vörtbröd. Men lite nyfiken på att testa. Men det är ju å andra sidan. Det är ju bara att dra ner lite vätska så. Så du får en lite mer kontrollerad deg tänker jag. Så är du där. Nu babblar jag på otroligt mycket här nu. Men det är ju så jag är. Vad heter det? Senare blir det en film till. Jag håller på med en görlång film. Som är en sån här supergrundkurs hur man bakar bröd. För att alla frågar mig vad man ska göra och hur man får igång sin surdeg och sådär. Hela tiden frågar de samma. Så tänkte jag att jag ska sammanfatta allt det där någonstans. Kan vara bra. Men så den kommer la sen. Men i övrigt så vet inte. Får se. Jag kanske tar lite lugnt så i december. Vi får se. Chilla lite. Följ mig jättegärna på surdegsgott på Instagram. Och prenumerera gärna ni som inte gör det. Ha det så bra allesammans. Vi syns nästa gång.